När du kör i hastigheter mellan 30-140 km i timmen tänds en indikeringslampa i motsvarande ytterbackspegel om det finns en bil i döda vinkeln. Om du blinkar med körriktningsvisaren för att köra om blinkar indikeringslampan som en varning. Du kan använda den här genvägen för att stänga av döda vinkelvarningen.